Du har inte så lite kallt heller. Nu ska vi alltså doppa den här rosen i flytande kväve som är minus 200 grader kallt och se hur den blir. Den blir alltså hård och ganska oböjbar som den skulle normalt vara, för den är så stel och igenisad. Kanske vi kan slå den i bordet och se hur det blir. Oh god. Så här gick det för rosen. Men vad tycker du man annars skulle kunna doppa i flytande kväve? Kommentera här nere på YouTube. Och om du vill veta mer om vad flytande kväve egentligen är, så kan du klicka på videon där.